En riktigt god jul får jag önska dig. Du som nu tittar på tangentryckarens adventskalender. Och det är alltså inte sista avsnittet. Det kommer först imorgon på juldagen. För det är ju juldagen som Jesus kommer till oss som ett litet barn. För att dela våra glädjeämnen, sorger, bekymmer för att bli vår mänskliga vän. För att hjälpa oss vidare med livet. För att ge oss det eviga livet så behövde Jesus komma till oss på juldagen. Fortsättning följer under fastan och sen påsk. Nu är det i alla fall dags för ytterligare en möjlighet till utmaning för dig. Vad är det jag spelar? Intro till ett känt musikstycke så här i jultid. Vi ses imorgon igen. Ha en riktigt god julafton. Hej!